Välkomna till Uppsala universitet och årets sista App Talk Weekly. Jag heter Lina Sors Emilsson och idag är jag er värd vid denna populärvetenskapliga seminarieserie som organiseras av den tekniska och naturvetenskapliga fakulteten. App Talk Weekly är skapad för att ge alla som är intresserade en möjlighet att träffa våra forskare och ta del av det arbete som bedrivs vid Uppsala universitet. Och idag så träffar vi Daniel Brandell, professor i materialkemi. Runt om i världen kämpar forskare och företag med att utveckla nya batterier som kan hjälpa oss att ställa om till ett fossilfritt samhälle. Med jämna mellanrum så kan vi läsa om nya supermiljövänliga och kraftfulla batterier som kommer att vara svaret på alla våra energi- och klimatutmaningar. Tyvärr så finns inte dessa superbatterier. Sanningen är att batterikemi är komplicerat, kräver mycket energi, vatten och råmaterial. De material som behövs bara kan brytas på vissa geografiska platser i världen. Och där en del av dessa material, till exempel kobolt, är klassat som konfliktämnen. Är det möjligt att tillverka gröna, hållbara, rättvisa batterier med lågt fotavtryck? Och vad händer inom batteriforskningen idag? Och hur tror vi att framtidens batterikemi kommer att se ut? Detta kommer vi att prata om idag och mera till med vår gäst. Välkommen till App Talk Weekly, Daniel. Tack så hemskt mycket. Det är roligt att få vara här. Du är ju idag professor i materialkemi. Men hur har din resa sett ut? Varför blev det just materialkemi för dig? Ja, vilken spännande fråga. Min bakgrund är ju egentligen ett... Jag är beräkningskemist i bakgrunden. Jag trivdes bra med den typen av kemi under mina kemistudier som egentligen innebär att man simulerar då med hjälp av datorer, kemiska system. Och jag valde då att, eller jag hamnade förr eller senare inom ett doktorandprojekt som handlar om polymerelektrolyter, jontransport i polymera material. Och det är också ett ämne som jag fortfarande håller på med och tycker är väldigt fascinerande. De här går att använda, de här typen av material, i återuppladdningsbara batterier. När jag var doktorand då för 20 år sedan ungefär, då var batteriområdet inte alls särskilt hett. Det fanns ju batterier, litiumjonbatterier då som man använde i mobiltelefoner och laptops, men att det sen skulle slås in i fordonssektorn, det framstod så mycket mer av science fiction under den här perioden. Sen så var jag ute och gjorde postdoc och sysselsatte mig med bränslecellsmembran faktiskt ett par år. När det var så att det började strömma in mera resurser till det här med materialvetenskaplig forskning inom energisfären. Och då beslöt ett par personer i Uppsala då att försöka rekrytera tillbaka mig till Uppsala universitet. Och det var jag ju väldigt tacksam för att den möjligheten öppnade sig. Så vad handlar din forskning om idag? Min forskning handlar lite olika saker när det gäller batterier. Nästan all min forskning handlar om batterier eller material för batterier på något sätt. Min hemmaplan är egentligen just detta med jontransport och i polymera material och få polymerar och att fastfaspolymerer då att fungera i återuppladdningsbara batterier. Jag forskar också en hel del annat då kring till exempel organiska elektrodmaterial, nya katoder för litiumjonsystem. Mycket kring gränsskikten i batterier, även en hel del då om batterisäkerhet numera. Batterier är väldigt spännande. Det är en otroligt, för en kemist som är intresserad av lite allt möjligt inom kemins underbara värld, så är batterier ett utmärkt exempel på någonting att studera. För det är också en blandning av både materialkemi, det är elektrokemi, det är mycket fysikalisk kemi när det gäller transportegenskaper, elektrokemisk stabilitet. Det är multikomponentsystem med oorganiska material, organiska material, polymerer, det är fasta faser, det är vätskor, det är gaser som bildas. Det är lite grann av en kemistens paradis skulle man kunna säga.
Jag tänkte att vi skulle ta gräva lite i det här. För de som aldrig har tänkt på batterier eller kemi och som är med här idag och lyssnar för att de tycker att det här är spännande. Om du talar om vad är polymerer, vad är batterier egentligen? Liksom hur är ett batteri uppbyggt? Mm. Så. Visst, nej, alla batterier består egentligen av 3 stycken komponenter. Det är ett anodmaterial och det är ett katodmaterial. Och de här 2 är de som innehåller egentligen den energin som man vill få ut ur batteriet. Och vad är en anod och en katod? Och katod. Anoden kommer ge ifrån sig elektroder och katoden kommer ta emot elektroner. Atomen har ju kring sin atomkärna elektroner. Och de ska då vandra i en yttre krets från anoden till katoden när batteriet laddats ur. Och under den här processen så måste också det finnas en sak emellan anod och katod som heter elektrolyt. Och då ska då joner transporteras i motsvarande riktning in i batteriet. Men de här elektronerna som går, som är den yttre strömmen så att säga, det är det som gör att man kan tillgodogöra sig den energin som finns lagrad i batteriet. Sen då är det ju återuppladdningsbara batterier, vilket gör då att när alla elektronerna har vandrat över från anoden till katoden, ja, då tillför man energin och då tvingar man elektronerna att gå åt andra hållet och så lagrar man energi så man kan tillgodogöra sig den precis när man vill. Det betyder ju då att du till exempel kan ladda ett fordon på ett ställe men så kan du använda all den här energin när fordonet kör omkring utan att det behöver vara uppkopplad till elnätet. Du pratar mycket eftersom du är polymera material, pratar du om, eftersom det är lite, så, det är lite min grej. Så. Och vad är det? Ja, polymerer är långa kedjeliknande makromolekylära system. Det är så att om man har en liten molekyl och sen så tar man 2 molekyler som är likadana, 3 molekyler, 4, 5, kanske flera tusen. Då bildar de här en kedja då, som man kan kalla för en polymer. Och polymera material, de är vi vana med som plaster. Det är plast som vi tänker oss. Det finns ju mängder med olika typer av plast. Det finns PVC-plaster, polyetylenplaster. Det finns en rad olika typer av molekylära system också ute i naturen och i vår kropp. Kolhydrater är polymerer, cellulosa är polymerer, proteiner är polymerer. Det finns väldigt mycket polymerer runt omkring oss. Vad är det som just i polymerer och batterikemi som du tycker är så spännande så att du ägnar nästan alla dina vakna timmar åt det? Ja, många av dem i alla fall. Det jag tycker är spännande är framförallt att polymerer går att använda på en rad olika sätt och en rad olika tillämpningar. Mycket av 1900-talets tekniska utveckling går inte att tänka sig utan den här stora framgångsboomen som var för polymerkemi under den perioden. Det moderna samhället hade inte sett ut som det gör idag utan att vi hade haft polymerkemister. Polymerer används idag inte i någon större utsträckning i batterier. Det finns polymerer i batterier, men i de batterier som vi använder idag så är polymerer inte en normal komponent att använda. Däremot om vi blickar framåt lite grann, där man vill ska komma liksom som nästa generations batterier, där hoppas man då på att man ska kunna ersätta mycket av de brandfarliga vätskor som finns idag och som är den här elektrolyten, det som finns mellan anoden och katoden. Det är idag en vätska och den vätskan är brandfarlig. Det är den vätskan som gör att jonerna kan flytta sig. Precis, det jonerna är lösta i den vätskan och de kan flytta sig däremellan. Kan man ersätta den här med en polymer istället, ja, då har man helt plötsligt tagit bort den brandfarliga komponenten. Och när batterier är väldigt små, då är inte det här ett stort bekymmer att man har mycket brandfarlig vätska. Men vi lagrar alltså väldigt mycket energi i ett batteri. Och är det så att vi har väldigt stora batterier som behövs för till exempel ett större fordon eller en personbil. Eller om man tänker sig att det ska finnas i tyngre fordon, i marina transporter, till och med i elektriska flygplan. Ja, då blir säkerheten allt mer kritisk och vi kan inte ha den här typen av väldigt reaktiva batterikemier eller i alla fall inte använda dem hur som helst. Men där kan det vara så att man skulle kunna använda polymera material istället som också då är jonledande och då har ett så kallat fastfasbatteri.
Och det är någonting som man tror kommer att kunna implementeras i mycket större utsträckning om ja, kanske en 5 år i vårt energisystem. Tekniken är så pass mogen att man ser liksom att den kommer att komma på mycket större skala inom inte allt för lång tidsrymd. Och det blir en säkrare batteri, vad jag förstår på det du säger. Mm. Men vad är det mer för fördelar som du kan se med den typen av batterier? Ja, det är framförallt säkerheten som man tänker på. Men det som också är intressant och det är att om man har ett fastfaselektrolyt, då kan man också helt plötsligt tillgodogöra sig en del av de elektrodmaterial som idag är lite för reaktiva, lite för farliga för att man ska kunna använda dem på allvar. Ett av de exempel som de flesta brukar lyfta fram är att man använder litiummetall som elektrod. Litiummetall är väldigt reaktiv och den är svår att använda tillsammans med flytande elektrolyter då, som också är kemiskt reaktiva. Men tillsammans med till exempel en polymerelektrolyt eller en annan typ av fast elektrolyt så är det så att då kan litiummetall vara tillräckligt stabilt. Och då ökar man också energiinnehållet, den så kallade energitätheten i batteriet. Så vi kan köra längre på batteriet? Vi kan köra längre och då börjar man prata om batterier som är sådana att man kanske kan tänka sig tyngre transporter än bara personbilar, marina transporter, flyg. Hur ser det ut på den kommersiella marknaden idag? Vilka typer av batterier har vi idag som vi kan köpa och arbeta med? Och vilka batterier produceras av batterifabrikerna idag? Vi ska skilja på två olika typer av batterier. Det ena är de icke-återuppladdningsbara batterierna. Där finns det en hel flora med batterier. Det är ju de vi köper liksom oftast på Ica eller Clas Ohlson eller någonstans. Och som vi också är duktiga att lämna till batteriåtervinningen. Det är en familj av batterikemier. Sen har vi den stora andra delen av sektorn som är de återuppladdningsbara batterierna. Återuppladdningsbara batterier, då ska man ju då kunna ha reversibla system. Reaktionen ska kunna gå bakåt och framåt, gärna väldigt många gånger. Och där är det mycket färre typer av batterikemier som fungerar. Det är en stor del av marknaden, men de som dominerar där det är blysyrabatterier. Och det är en batteriteknologi vi har haft i bra bit över 100 år. Kom liksom på sent 1800-tal. Och sen så är det litiumjonbatteriet. Det är de två stora segmenten. Det finns ett par andra också. Nickel-kadmium-batterier som jag kommer ihåg från när jag var liten och hade i min radiostyrda bil och min freestyle på 80-talet. Men kadmium är ett känsligt tungmetall att använda så att man har ju då fasat ut den typen av batterier i stor utsträckning. Nickelmetallhydridbatterier kom på 90-talet. Det fanns redan innan, men på 90-talet, min första mobiltelefon hade till exempel nickelmetallhydrid. Toyota Prius när den kom mitten av 90-talet, slutet av 90-talet, hade också nickelmetallhydridbatterier. Men det vi har sett nu då, det är ju en gigantisk tillväxttakt för litiumjonbatterier och det är litiumjon som dominerar och det kommer att dominera förmodligen hela min livslängd. Varför då? Därför att det är en så pass bra batteri. Dels sett i energitätheten. Energitätheten, mängden energi du kan laga per kilo eller per volymsenhet, den är mycket, mycket större för litiumjon än vad den är för till exempel blysyra eller även för nickelmetallhydrid. Och det gör att det här är en batterikemi som man kan ha till nästan vad man vill. Undantaget då möjligtvis flygresor och väldigt tunga fordon. Det går där också, men då får man kompromissa med en del andra saker. Men det är därför som liksom det är succén med den här. Dels att den är väldigt robust. De håller länge de här batterierna. Om man skräddarsyr materialen på rätt sätt så kan de här batterierna i ett fordon hålla väldigt lång tid. Hela fordonets livslängd. Det trodde man inte för några år sedan, men idag så är det så att de flesta nog tror att de här batteripacken går att göra väldigt, väldigt, med väldigt lång livslängd. Vad är de största utmaningarna idag
inom industrin där de befinner. Vi kommer komma till forskningen och var vi på väg, men jag tänker liksom, inom industrin, vad har industrin för stora utmaningar idag med att ta fram batterier som har tillräckligt hög prestanda och är rättvisa och säkra? Ja, den stora utmaningen då, vi har ju sett ett prisfall på litiumjonbatterier. Litiumjonbatterier var för bara ett tiotal år sedan väldigt mycket dyrare än vad de är idag om man räknar liksom kostnaden per kilowattimme. Och då var ju batterierna sämre. Så det är ett rejält prisfall, men det som man är orolig för är att det prisfallet kommer att avta med tanke på att det blir en väldigt stor mängd med batterier som ska finnas i energisystemet. Ska vi elektrifiera hela fordonsflottan och ha massa batterilager som ska balansera vindkraft och solkraft de dagar då när det inte är så gynnsamt att producera el? I så fall kommer det krävas väldigt mycket batterier. Då kommer det bli brist på en del av de material som finns i batterierna. Främst kobolt, kanske också nickel, förmodligen också litium. Och då kommer det bli en prisökning på de här metallerna och det kommer bli en prisökning då på batterierna. Det är en av utmaningarna. Den stora utmaningen jag tror branschen brottas med just nu, det är att försöka hitta få upp produktionstakten. Just nu tillverkas nästan alla batterier som vi använder i energisystemet, litiumjonbatterier då, tillverkas i Asien. Och det är totalt ohållbart. Det är väldigt dyrt och energimässigt kostsamt att transportera batterierna hela vägen till Europa och Nordamerika. Utan just nu så pågår ju då en rad initiativ för att få igång produktionen här i Europa också. Vi känner ju till Northvolt då till exempel i Sverige. Det finns gott om liknande initiativ i andra länder runt om i Europa. Var har vi batterifabriker i Europa idag? Vi har, när det gäller litiumjonbatterier, egentligen inga stora aktörer som tillverkar idag. Utan Northvolts anläggning i Skellefteå kommer vara ett av de absolut första som är så pass stora. Det finns en del mindre aktörer som tillverkar i till exempel i Italien och Frankrike och liknande. Med väldigt småskaligt och väldigt nischade produkter. Men om vi tittar bara 10 år framåt så kommer vi ha jättelika produktionsanläggningar då, både förmodligen Sverige, Norge, Frankrike, England, Tyskland, Italien, Spanien. Det finns också en hel del så kallade assembly lines, det vill säga att man sätter samman batterierna på en del ställen i Europa. Samsung och LG Chem till exempel, de stora koreanska tillverkarna, har den här typen av fabriker i delar av Östeuropa. Du nämnde att det kommer kunna bli en bristvara på batterier. Hur ser det ut med återvinningen idag? Hur bra är vi på att ta tillvara på litium? Kan vi ta tillvara på återvinna litium? Hur ser det ut? Vi kan rent tekniskt återvinna litium, men det är inte helt enkelt och det är inte så det funkar. Den implementerade återvinningstekniken är väldigt primitiv när man tittar på storskalig återvinning av litiumjonbatterier, och där tar man till exempel inte tillvara litium, däremot tar man tillvara kobolt som är väldigt värdefullt. Nickel, koppar tar man tillvara på också. Men det går ju egentligen ut på att man bara eldar upp hela batteriet vid väldigt hög temperatur och vid det som kallas för en reducerande miljö, så att man får ut metallerna då som en smältkärna i en stor masugn. Men med mer sofistikerad teknik som ändå existerar och det finns pilotanläggningar för, så kommer man kunna ta tillvara mycket högre grad av materialerna, mer miljövänliga processer och ta tillvara de material, även de material som man inte kan ta tillvara idag. Att designa batterier för återvinning och för att kunna återvinna dem bättre, det är ett väldigt intressant forskningsfält idag. Det tar oss till forskningen. Ja, det gör det. Vad händer inom forskningen idag? Vad är det hetaste att arbeta med? Och jag vet att vi har 2 riktigt stora forskningsprojekt som går här i Uppsala, om du vill berätta lite om det också. Vi har flera stora forskningsprojekt i Uppsala som man skulle kunna lyfta fram i det här sammanhanget.
Det som händer då det är att dels så, om man, så återvinning av litiumjonbatterier, det är en jätteutmaning och det kommer behövas göras väldigt mycket mer forskningsarbete för att få ordning på det. Så att det, när man tittar till litiumjon så är det ett väldigt intressant forskningsområde. Ett annat är också säkerhetsaspekter på litiumjonbatterier. Det är någonting som branschen själva, inte minst fordonsbranschen, är väldigt intresserad av och tycker att det behövs mer forskning och utveckling kring. Inte bara då att ersätta farliga material med andra typer av komponenter då, utan att se till liksom att man har ett säkerhetssystem och ett säkert tänk när man konstruerar den här typen av väldigt stora batterier. Och också vad man ska göra då om en olycka sker. Men sen så är det ju väldigt mycket forskning som sker då som inte är direkt kopplat till litiumjonbatterier. Och där handlar det om till exempel natriumjonbatterier. Det kan handla om andra typer av framtida batterikemier. Och så inte minst de här så kallade fastfasbatterierna som är på gång att implementeras. Vad är fastfas? Är det polymerna? Ja, det är till exempel då polymerelektrolyter, men också keramiska elektrolyter som är nästan nog det som de flesta tänker på. Jag har ju mitt hjärta hos polymererna, men det finns ju väldigt många andra även på Uppsala universitet som forskar på andra typer av fastfasbatterier. Andra saker då som är på gång och som är väldigt intressanta, det är användning av till exempel sensorik, avancerade sensorer som man sätter in i batterierna. Det är användningen av artificiell intelligens i kombination inte minst med beräkningskemi och beräkningskemiska metoder och multiskalemodellering för att bättre förstå materialen och ytorna, gränsskikten in i batterierna. För att kunna skräddarsy det här till att göra batterier som är verkligen ultra high performing. Självläkande material som min kollega Kristina Edström forskar mycket kring är också någonting som är väldigt hett och utforskas just nu. Vad innebär det, självläkande material? Ja, det innebär att man alltså självläkande material finns det gott om liksom i biologiska system. Det är när någonting går sönder i batteriet, det sker en sidoreaktion, någonting som inte ska ske men det händer i alla fall. Då ska det finnas molekylära substanser som egentligen åker dit och fixar till det utan att man behöver säga till. De ska kemiskt känna av att någonting har blivit tokigt och då se till att det hela läker sig. Ungefär som blodplättar när man får ett litet sår. Så konkret innebär det, händer det något med ett stort batteri i ett flygplan så kommer det att fixa sig, det kommer inte sluta att fungera, är det tanken? Eller? Det är väl en av de konsekvenser man skulle kunna tänka sig, men säg att det sker en sidoreaktion då som gör att den här cellen får ett säkerhetsproblem. Då ska det kunna ske en annan reaktion som motarbetar den här sidoreaktionen skulle man väl kunna säga. Det behöver inte vara just ett säkerhetsproblem, det kan handla om sådana ganska enkla saker som att batteriet åldras väldigt snabbt och inte har den prestanda längre som man skulle vilja att det har. Ja, men då ska de här andra reaktionerna kunna kicka in och se till liksom att den här typen av förlopp dämpas. Hur kommer framtidens batteri se ut? Vad tror du kommer? Ja, här, det är en jättebra fråga och den får jag ganska ofta. Och det jag tycker mig är lite grann av ett feltänk kring en del, det är att man tror att det ska komma ett nytt batteri som ska ersätta litiumjon. Det kommer inte att hända. Vi kommer att ha väldigt många olika typer av batterier i vårt energisystem och litiumjon kommer att dominera. Men vid sidan av litiumjon kommer vi också ha fastfasbatterier med litiummetall. Vi kommer säkerligen att ha andra element än litium. Framförallt natrium är det väldigt mycket på gång och det är väldigt nära. Vi har ett Uppsala-företag, Altri, som tillverkar natriumjonbatterier. Och som det går väldigt bra för. Andra typer av grundämnen förutom litium och natrium kommer vi också nog förmodligen kunna se för olika typer av tillämpningar. Vi kommer nog förmodligen också kunna se fler material baserade på biologisk materia som man tagit ifrån till exempel cellulosa eller lignin eller liknande.
Jag nämnde i min introduktion att det krävs mycket energi, det krävs mycket råmaterial, vatten för att göra de här batterierna. Och vi har Northvolt som har valt att lokalisera sig väldigt norrut i Sverige. Är det vissa platser som det är bättre att vara på när vi tar fram batterier, när man lägger batterifabriker? Hur ska man tänka så? Kommer det ha någon betydelse för framtidens batterier och att vi har olika typer? Mm. Så är det ju att där man har tillgång till väldigt ren energi och väldigt stora vattenresurser, det är ställen som är lämpliga för processkemi. Nu är det ju så att det här gäller batterier, men det gäller egentligen all processkemi, allting som behöver processas väldigt tungt. Nu är det ju så att idag är ju inte norra Sverige ett mecka för processindustri. Det finns en hel del skogsindustri till exempel som använder de här fördelarna, men väldigt mycket av det som är kemisk processteknik det är ju i Indien till exempel, eller i Kina, som inte alls har de här förutsättningarna. Men vill man tillverka väldigt gröna batterier, då är det här ett utmärkt ställe att lägga en batterifabrik på. Hur ser det ut med gruvor med material? Kommer vi vara beroende av Kina, Indien för att få material? Väldigt många av de material som vi vill ha i våra framtida batterier, de finns i vårt närområde, i det så kallade batteribältet då, som sträcker sig över norra Skandinavien, där vi också har de här vatten- och energiresurserna. Där finns det också väldigt mycket av de mineral vi behöver. Men de här mineralen kommer ju kunna tillgodose kanske de skandinaviska aktörerna. Sen så ska vi också vara medvetna om att det finns väldigt många aktörer nere på kontinentaleuropa som också är intresserade av de här materialen, behöver också bygga sina batterifabriker. Mängden batterier som vi behöver globalt sett är gigantisk. Det är ett jättebra ställe att lägga en batterifabrik på i norra Skandinavien eller flera stycken batterifabriker där. Men vi kommer ju behöva batterifabriker på så väldigt, väldigt många ställen att vi måste se det här på ett globalt perspektiv. Och då måste vi se till att råvaruflödena kommer kunna täcka de behov som vi faktiskt har. Och att vi då ser till att det inte försvinner en massa material ur den cirkulära ekonomin, utan att vi ser till liksom att ha en bra återvinningsdel också. Om vi nu ska drömma lite, om du får drömma, Daniel. Vad vill du absolut helst sätta dina forskartid och engagemang på? Om du fick välja vilket projekt inom batteri som helst. Vad skulle vara det mest utmanande och stimulerande för dig att arbeta med? Ja, nu är det ju två olika frågor här. Faktiskt igen. Det är lätt att tänka på det sättet. Alltså, dels, jag är ju väldigt intresserad då utav att själv lösa gåtan med hur joner faktiskt transporterar sig i de här polymererna. Jag tycker att jag och mina kollegor har kommit långt, mycket långt med att försöka förstå det här på den atomära och på den molekylära nivån. Det är det vi brinner för. Det här handlar om grundläggande vetenskap och förstå transportprocesser, även förstå den elektrokemiska stabiliteten hos de här materialen. Hur beter de sig in i den här typen av tillämpningar? Men sen vill vi också vara med och tillverka framtidens batterier. Den är tekniska sidan och den är nog så utmanande och den är nog så intressant. Ibland tycker jag att den egentligen är viktigare än det jag tycker är roligt. Så där vill vi också vara med såklart och se till att vi är med och bidrar med vår kunskap, med vårt engagemang, utbilda framtidens studenter inte minst för den här väldigt blomstrande industrin som vi hoppas att det kommer kunna vara för att skapa den här energiomställningen. Vi närmar oss en halvtimme nu, tiden flyger. Avslutningsvis, vilka, om vi summerar ihop, vilka är de största utmaningarna och de största möjligheterna som vi har idag för att tillverka hållbara, gröna, rättvisa batterier i framtiden? Vi har gigantiska utmaningar på råvarusidan när det gäller just att göra dem gröna och att göra dem rättvisa. Att bara tillverka de här batterierna är en väldigt krävande process och det är inte så väldigt lätt att få ihop det. Så där måste vi som utvecklar nya material också tänka på råvarusidan och också försöka se till att få in så mycket förnybart det bara går in i systemet.
Vi har också stora utmaningar när det gäller prestandasidan. Vi behöver bättre batterier för att kunna täcka fler av våra behov. Vi behöver också väldigt mycket fler batterier för att kunna ersätta de fossila bränslena. Mycket av det som vi behöver göra är faktiskt också att förändra vår livsstil. Vi konsumerar fruktansvärda mängder energi och ofta helt i onödan. Alla som jobbar på Uppsala universitet behöver inte ta bil till jobbet. Vi måste också tänka över hur vi liksom förhåller oss till vår fordonsflotta, till vårt resande och en massa saker där vi kan spara energi. Batteri är en del av lösningen på ett framtida energisystem som kan vara hållbart. Men vi kan inte ersätta allting bara med batterier. Och den viktigaste möjligheten vi har, du får lyfta en. Den viktigaste möjligheten vi har, det är att utbilda nästa generation. Nästa generation som kommer att vara de som faktiskt gör det här på riktigt. Uppsala universitet har en fantastisk fundamental roll att spela för att se till att våra studenter är de som faktiskt fixar det här. Tack Daniel för att du var med oss här idag vid Hjärtat Weekly och delade med dig av din kunskap. Tack så hemskt mycket, vad roligt att vara med. Nu kommer Uptalk Weekly att göra ett uppehåll ända till den 18 januari. Och då är vi tillbaka med Marie Allen, professor i rättsgenetik, i ett samtal om hur ny forskning kan bidra till bekämpning av grov kriminalitet. Och med detta så önskar Daniel, jag och min kollega här vid Uptalk Weekly, Karin Tellenberg, dig en fortsatt fin vecka och en riktigt god jul och ett gott nytt år.